Den första riktigt roliga episod som vi hade i Lammahanen, det var när vi skulle färga den här tältduken. Den var för ljus i färgen när den kom. Så jag och Tadeus tillsammans med en tekniker, vi utrustade oss med gummistövlar, ett gammalt badkar och en solbrännare. Och gick runt och färgade duken i 3 dagar. Men det tragiska var att vi hade glömt det där med krympning. Så den krympte nästan 13% räknade vi ut. Så när vi skulle sätta upp den, då räckte det inte till. Det var för kort alla vägar. Ja, det var en... Oj, man gör allt, Amanda! Ja, hoj, hoj! Ett unikt teateräventyr genomfördes av Samiska teatern i Kiruna från sommaren 1992 till och med våren 93. Skådespelarna kom från 3 länder, Norge, Sverige och Finland. Ett renrightsresande teatersällskap på en mycket ovanlig turné. Föreställningarna spelades i en specialkonstruerad tältkåta med scenen i mitten och med plats för en publik på ungefär 60 personer. Skådespelarna färdades med renrajd genom vildmarken, mestadels längs gamla flyttleder, och övernattade ute i tältkåtor. Mat, redskap, kåtor, sovsäckar och annan utrustning transporterades med hjälp av snöskotrar. Året innan hade man gjort en rekognoseringstur med skoter, en färd på 180 mil. Den stora föreställningskåtan kördes med flyttbil mellan orterna. Teatermedarbetarna träffas i Kiruna sommaren 92 för att börja förberedelserna. Man tillverkar rekvisita, scenkläder och skoterkälkar samtidigt som man repeterar de båda pjäserna Elit, Att leva och Nastichalme, Stjärnöga på svenska. Man spelar på nordsamiska, norska och svenska. Det var jättebra det du har kvar det där du gjorde från början. Nej, det var ingenting. Titta, var det badkaret? Sen blir jag tokig på att den där vågen inte kommer. Hur ska man kunna göra något? Det är jätteviktigt, för det är nämligen där du håller på när du håller på med staten mot samerna. Att det där är vågskålen. Ja. Grejen är ju inte här. Till exempel, var ska vi ha badkaret nu då? Du vet, det är ju aldrig någon som frågar en, kan du skriva en pjäs? Utan det här hände för att jag kunde inte låta bli den komma. Det växte fram. Det började prata och jag skrev. Och jag skrev och jag skrev. Så den på något sätt, den ville fram. Ingen lärare i datatänk. Och vi är upprörd. Folk måste lära sig att anstränga sig. Det är nästan som att det är hon som är det. Men det är det ju inte. Men genom att hon är så där, så svara upp på henne. En gång till. Bra, Inga. Utmaningen var också att försöka skildra. För oftast när man håller på med samiska saker eller när man lyssnar på texter, ja, allt det här som det är oftast 100 år sedan, man skildrar någonting som har hänt för 100 år sedan, eller myter eller sagor, och jag var så trött på det där. Jag ville skildra hur är det nu? Vilka smärtor har människorna nu? Vad kämpar vi med nu? Hur känns det inuti? Det som man inte säger, men hur känner man det inuti? Det var det jag var intresserad av, alltså idag. Och då är det klart att idag är idag, men samtidigt har vi ju med oss alla värderingar. Samtidigt är vi uppfostrade på ett visst sätt. Har våra föräldrars värderingar i blodet, så att säga. Utifrån har man verkligen känsla att det är en kåta. Men inifrån har vi lyckats skapa ett spännande teaterrum som är lite annorlunda, som har vissa likheter med kåta miljöer, men samtidigt är modernt, det är stor konstruktion. Rummet var en del av scenografi, så var det tänkt som en helhet. Tekniken fungerade väldigt.
grund av att det är ingen som har prövat det här utstyren. Vi var på turné i vinterårstid och då var det ju mycket svängningar i temperaturen. Så därför fick vi massa kondens i digital bord och digital ljud. Men det blev bättre när vi byggde ett studio in i lastbilen som vi kunde köra ljud och ljus över video. Då fungerade det. Och då går ju... Första gången som skådespelargruppen och vi övriga kommer tillsammans nu. Och det är nästa vecka. För här har vi ju liksom jobbat i olika avdelningar. Men som ni förstår så är det första gången vi prövar det här. Så att jag vill inte säga 100% att vi kommer orka flytta från Karlsandu norr till Idre i söder. Och liksom ha de här långa flyttbitarna som vi ska ha. Och om ni då vill veta så handlar det om mellan Karesuando, Soppero, mellan Malå, Arvidsjaur, mellan Jokkmokk, Tärnaby, mellan Strömsund in mot Kall, Änge, Åre. Och sista biten är då från Vemdalen till Funäsdalen. Så det är rätt långa bitar ändå vi ska flytta. Det är nog ett av mina mest nervösa ögonblick i livet. Ja, det var en otrolig känsla. Jag och Maj-Doris har jobbat över 3 år med det här projektet. Och ett projekt som många redan från början har skrattat åt och sagt det där går aldrig, ni är vanvettiga. Överlevnadskurs och allt vad jag fått höra om det här projektet. Men vi lyckas ju få det på ben. Och just den här premiärkvällen när man ska sätta upp Elit, som ju då dessutom var nyskriven. Jag var rörd till tårar. Just de spännande första ögonblicken när man nästan hör på skådespelaren om det går bra eller om det inte går bra. Det var skönt. En ryggsäck som din mor hade sitt och nya fina skoband. Rakt fram. Elit handlar om möten mellan samer som lever helt olika liv i världen och som möts igen en natt på mytisk mark. Ja min profeta stannar alla vajlevas. Måste gå alltid upp min porta. Den har hjälpat mina vajlevas. Vad är det här med julki? Så rejka mot gärlej. Varra vart jag går då. Ett med larp i bautjösta. Sen att hon har inte. Jag vill inte. Jag vill leva. Vilka pesan mulosa. Efter flera föreställningar i Kiruna går färden vidare till Karesuando. En tidig, mörk och mycket kall decembermorgon lastas ledarna inför första rajden. Lekar vi va?
Karesuandos skolbarn får vara med om den spännande avfärden. Första dagsetappen, ungefär 3 mil, tog hela dagen från morgonmörker till kvällsmörker i 20 graders kyla. Under en kafferast dyker en tidningsreporter upp efter att ha färdats flera mil på skoter. Du kan ta och kika upp också. Titta in i kameran. Så ja. Okej. Jag vet inte fingrarna. Akta fingret. Där kommer den. Du har dem i kurvan här nu snart. Det är en tid som har vinkat. Efter 3 dagars ride gör man en fartfylld entré i Övre Soppero. Lahkal aga või tšahka pead puhka.
Jag var jättegalen. Får man sätta sig här? På eftermiddagen spelas barnpjäsen Stjärnöga, som handlar om ett samiskt hittebarn som växer upp hos en icke-samisk familj och som inte blir förstådd och sedd som den hon verkligen är. Efter spelningar på flera orter, bland annat Gällivare, Malå och Arvidsjaur, fick föreställningen i Porjus ställas in på grund av allt för sträng kyla, mer än 30 grader kallt. Trött och osjälviskt arbete, trots många problem. I samband med Jokkmokks marknad i början av februari invigs urbefolkningarnas år. Maj-Doris Rimpi, projektledare för teatern, mottar Ragnar Lassinantis kulturstipendium. Och producent inom den samiska teatern. Upp i Tromsø, og jeg er vel den eneste da, i denne gruppen som ikke er vokst opp i en reindriftsfamilie. Da. Og før jeg kom til Samiske Teateren så hadde jeg gått 3 år på en skole i Italia. Så det her var liksom min første jobb innom teater. Nei, det som jeg tenkte å si om reinriden, det at jeg kjenner en lengsel etter å leve sånn som mine forfedre gjorde. Og det har ikke jeg gjort. Og så har jeg mange ganger spurt meg selv hvorfor. Altså, hvorfor kjenner jeg denne lengselen? For det er en helt fysisk lengsel etter å være oppe på fjellet, etter å sovne i en kåta og drømme at man flytter videre neste dag. Og jeg tror at denne lengselen, jeg tror at det er det at noe som kanskje alle menneskene har, at man lengter etter en helhet. Altså, man lengter etter å være en helhet med menneskene, og, altså dyrene og naturen og Gud. Og for meg så blir da mine forfedre, det blir en vei å søke til den helheten. Derfor at jeg tror at før i tida så levde de mer i, ikke for å romantisere, for det var et hårt liv de levde, tror jeg. Men jeg tror at de levde mer i forståelse med naturen. Og derfor har reinriden vært viktig for meg. Derfor at det har vært en åpning tilbake til mine forfedre, for at jeg vet at de har levd sånn.
Selv om reinraiden har jo heller ikke vært noen helhet på den måten at den har bare vært noen få dager. Vi har levd i lavvoer som var ganske moderne. Men det viktigste er kanskje ikke at man går tilbake og lever nøyaktig som forfedrene gjorde. Det viktigste er vel at man kan lære noen ting av å gå litt tilbake. Eller få en forbindelse med et bindeledd til forfedrene. Man kommer vel til høsten. Man kommer vel til høsten. Nei, da følger vi. Tanken hade varit att renriden skulle gå vidare genom fjällvärlden, men så blev det inte. Det var hårdare än man trott att ta sig med renrid miltals varje dag, sova ute och dessutom spela flera teaterföreställningar. Same-TV kom och gjorde ett reportage. Det här blev sista riden. I fortsättning gick alla transporter med bil till de olika spelplatserna. Arjeplog, Tärnaby, Ammarnäs och Funäsdalen. Idag avbröts en skolteaterföreställning i Funäsdalen för att teatersalongen höll på att blåsa sönder. Mitt nytt var där. Jag måste informera er en sak. Om det blåser hemskt mycket och det är omöjligt för oss att spela, då måste vi avbryta. Vi kommer att bryta det mitt i föreställningen, så att ni är beredda på det. Och så blev det. Tältduken slog och slog och det gick inte att fortsätta. Eleverna fick gå hem utan att veta hur det gick för Stjärnöga. Efter en timme så fick vi besked om att något har hänt med kåten. Det var Sven Egil och Lasse som hade varit där och fotograferat det. Eller videofilmer hade de gjort. Så åkte vi dit och tittade. Och när vi kom dit, jag tyckte det var... Ja, det var som ens eget hem hade rasat ihop. Ja, jag tyckte det var fruktansvärt. Och det var så... Det var precis som man hade förlorat allting, det som man hade byggt upp. Under det här halvåret som hade gått. Men jag var grinfärdig. När Kristin och Janne, sen när vi kom till bilen så grinade jag hon för att det var något hemskt. Därför att det betydde ju då att, ja, vi var ju rädda då att nu är allting slut. Det tog inte slut. Efter en vecka var kåtan reparerad och turnén fortsatte i Östersund, Åre och Änge. Totalt under turnén spelades ett 80-tal föreställningar på 15 platser. Teatern kom till avlägsna byar och till människor som kanske aldrig tidigare varit på teaterbesök. Turnén avslutades med gästspel i Kautokeino i Nordnorge och i Luleå under våren. Nu är det fler som kommer. Ja, jag syns det gick mycket bättre, för jag hade ju 5 roller i den första pjäsen, Hastighetskärleken. Det var ju lite jobbigt, det var det ju. Och skifta rollfigurer, det var ju... Men det gick nog på ett vis. Ja, för det mesta så körde jag ju med snöskuter. Så jag körde ju föran och satt upp tält och ordnade med vej och allt. Skulle vara klart till renriden kom. Så måste jag ta hand om där filmteamet som var med oss. Och de körde ju fast på en kö där, så jag måste... hjälpa dem att få upp. Men så körde jag fast kjölåste, så det var väldigt jobbigt att komma lös.
Men det här projektet har ju varit en fantastisk projekt. Det har ju, man kan ju inte förstå vilka problem egentligen utsatt oss. Nu efteråt så förstår jag ju hur naiva vi var för 3 år sedan. Men å andra sidan har vi ju lärt oss enormt mycket på det. Det har varit ovänskap i gruppen och vi har halvslagits. Men det är inte underligt när man ger sig in på något sånt här. Vi tog oss ju långa stäcken. Vi spelade ute när det var 25-28 grader som kallas till Arvidsjaur. Och ändå kunde genomföra föreställningarna. En teatergrupp har aldrig färdats på det här sättet. Och jag tror också att det är viktigt att man på något sätt upplever dåtid, nutid och framtid. Jag tror att en konstnär måste gå in i de här 3 världarna för att kunna framföra det man vill med sitt budskap. Jag känner att det är bra att vi har fått pröva det här. Och nästa gång ett sånt här projekt, om det blir någon gång i framtiden, så tror jag att man även hjälpt andra att få deras fantasi igång och deras projekt kanske då når ett steg till. Jag tror det var första och sista gången. Så jag vet inte, kanske. Men då måste du planeras lite mer. För det är ju helt sinnssykt att resa på turné med ett gigantlavo och massor renstyr och skutra och släda och allt möjligt, sant? Fungerar inte. Planen var ju att folk skulle bo i lavo, men det tror jag, alla hade klickat till slut, tror jag. 6 månader på turné, det är värre än i ett helvete. Jag skulle inte vilja vara utan det. Och skulle det komma igen så... Jag skulle inte tacka nej. Vad jag tycker är underbart är att kunna jobba på sitt eget språk. Och sen att kunna jobba med sitt eget folk, det tycker jag är... Ja, det betyder mest av allt.